Jag är ungefär borta 100 resdagar om året och därför är det otroligt viktigt för mig att ha en bra lastbil som känns som mitt hem. Standarden och tekniken i Kettere, den är helt outstanding. Världsklass. Det är viktigt för mig att jag kan laga mat i lastbilen. Effektiva badrum. Sen dessutom så har de små lastbilar. Service, kvalitet och trygghet.